kan lita på Marys källa, så är det där silot där batteriet förvaras. För att förbereda det för resa så måste vi tömma det på dess norrskens energi. Genom att ansluta en båts dragkrok till toppen av silot så borde vi kunna tömma kraft från batteriet. Murray är på plats för att kasta ut dig på båten. När jag väl är ombord så hackar jag mig in i dess styrkontroller och för båten tillräckligt nära för att avfyra dragkroken. Okej, jag klättrar upp ovanpå silot och fäster krokarna. Hur många draglinor kommer att krävas för att tömma batteriet? 3 borde räcka. När den första linan väl är ansluten så beslagtar Murray och jag en båt till. Du bibehåller din position. Äntligen, jag fick det lätta jobbet. Jag är redo att kasta det till den här båten. Nu för tiden siktar jag oklanderligt. Dags att hacka styrkontrollerna. Let's go.
Det gjorde susen. Med batterikammaren tömd så är allt klart för oss att ta plats.